Intressant kamp. Vi har på mittenbanan Adam Paulsson som i morse blev svensk juniormästare med ett nytt personligt rekord, 4.16,17. Sen har vi även fjolårsmästaren Simon Sjödin på den andra mittenbanan, nummer 5. Vann då på 4.12,20 för Erik Persson och sen tredje banan Linus Chant som blev 3 förra året. Och upp mot den första 50 är det dock Simon Frank som är snabbast ut, 26.87. Vi hade för Linus, 27.05. Och trean i loppet, det var då Simon Sjödin, 27.08. Men sen kommer Simon tillbaka, upp mot 100 meter och har skaffat sig en ledning upp mot de övriga. Han vänder efter en hundring på 56.85. Och då går det nästan 3 sekunder snabbare än i förmiddags. Vi har på andra platsen Linus Kant 57,9 och trean Simon Frank 57,91. Då tar vi titta till tiden från 2013 också. Då går det snabbare för Sjödin efter den första hundringen och då slog han faktiskt mästerskapsrekord på distansen. Vi ska se om vi kan matcha honom mot detta. Upp mot 200, då vände han efter 1.59,64. Så vi ser hur snabbt det kan gå nu. Det är dock han som är snabbast med 3.91,90. Det innebär att han har ryggat ut oss på en aning. Andra platsen är Linus Kant, 3.32,39. Och trean Simon Frank, 3.32,50. Och dessa tre är de som ser ut att komma göra upp om SM-medaljerna. Sjödin kan hämta ett nytt SM-guld på distansen om han håller i den här sändningen. Vänder på 2.00,57. Då har vi tappat på tiden från föregående vinter. Har ett ryggsvinn, koncentrerar in 3.72. Vi har för andra placerade Linus Kant 1.04,06 och Simon Frank 1.05,0. Första bröstning 50 i simman och den gör han på 34.49. Gör alltså en bra första 50, den bakom så har vi sen på andra platsen på kant och trea. Då är det Simon Frank, men Simon Sjödin han fortsätter att simma snabbast i topp om alla. Han gör det en 50 alltså på 34.5. Nu ska vi kanske också börja titta lite smått mot svenska rekordet och framförallt tiden igen från förra året, 3.11,48. Och då är det ju snabbare nu efter 300 meter för ledande Simon Frank. Det är Kristoffer Wallin som har det svenska rekordet. Det var en bit på avslutning när han satte detta på 58.06. Som vi får ner Simon mot en liknande tid. Ja, då har vi ett nytt svenskt rekord att vänta. Jag hoppas att vi hjälper honom framåt. Med 100 meter kvar så vi har Linus Kant på andra plats och Simon Frank på en tredje. Vi tar ett kvitto, första 50 för Sjödin. Då vänder han från tiden av 29.02. Det här ser för målet, mina damer och herrar. Hjälper han den svenska mästaren på sin kudde med pyl på 400 meter medley. Påminner igen alltså 4.10,93 som är det svenska rekordet på distansen och stått sig i 5 år. Det är Kristoffer Wallin som är sådan tidigare, men det kan vara så som det är idag, så har vi en ny ägare i form av Simon Sjödin på väg ut mot mål.